Er allihopa och morgon på er. Hoppas ni har haft det bra. Nu ska jag ta lite kaffe. Så drar vi ut här. Ja. Nu frågar jag er, vad tycker ni om min YouTube-kanal? Ja, och ni som börjat prenumerera på mig, vad tycker ni? Så vill jag bara tacka för att jag har fått 577 prenumeranter också. Så fortsätt gilla min kanal. Hej då!